Jag heter Siri. Jag har just fyllt 5 år. Jag gillar serier, kex och mina nya gröna byxor. Jag har också hjärtfel. Men det kan du inte se på mig på samma sätt som du kan se mina gröna byxor. Vet du hur hjärtat fungerar? Jag vet. När jag andas tar mina lungor syre från luften till blodet. Syre är viktigt för att musklerna ska orka röra på sig och för att organ, såsom hjärnan, ska fungera. Hjärtat pumpar ut syresatt blod runt i kroppen. Hjärtat har 4 rum. 2 på var sida. Dessa rum kallas för kammare och förmak. Blodet färdas längs med blodkärlen och kommer in i hjärtat genom en slags lucka. Hjärtat har många luckor och det kallas för klaffar. När blodet är inne stängs klaffen. När hjärtat pumpar öppnas klaffen och blodet rusar framåt och sen stängs klaffen igen. När det här händer hela tiden cirkulerar blodet i blodkärlen. Ganska kul, eller hur? På ena sidan av hjärtat är blodet rött, det vill säga syresatt. På andra sidan är blodet blått, det vill säga syrefattigt. Blodet blir nämligen blått när det har transporterat syret. Samma blod går tillbaka till lungorna via hjärtat för att hämta mer syre. Hjärtfel betyder att hjärtat inte fungerar som det ska. Mina klaffar fungerar dåligt och mitt blod cirkulerar inte ordentligt. Därför orkar jag inte göra många kullerbyttor och därför är mina läppar lite blåa. Det kan jag själv inte göra något åt, förutom vila när jag känner mig trött. Det finns olika slags hjärtfel. Ett hjärtfel kan till exempel vara att man har ett hål i hjärtat och det blåa blodet blandas med det röda. Eller sen vet hjärtat inte när det ska pumpa och då pumpar hjärtat i en konstig rytm. Det finns alltså många olika slags fel och man vet inte alltid vad som orsakar dem. En del av felen blir bättre av sig själv eller sen kan det behandlas med medicinering. Läkare kan också laga hjärtfel. Och en del av dem kan det laga ganska bra. Och ibland måste man laga hjärtat flera gånger. Men man kan leva ett bra liv även om man har fel på hjärtat. Man kan leka, läsa och spela med varandra. Jag måste gå nu! Vi ses igen!